match 4 hemma i Aten Arena 19.30 ikväll. Mm. Nedsläpp, sent nedsläpp. Påverkar det Roger Hanssons uppladdning någonting? Inte min. Jag är ju van från förra året i Tyskland med 19.30 eller 19.45. Alltså. Jaha. Så att för mig är det ingen ändring. Nej, vi får se om spelarna ändrar sina upplägg kanske. Ja. Känslan idag då? Nej, men känslan är bra, tycker jag. Så att det, jag tycker det är samma känsla som vi har haft under en längre period nu. Så att det gäller ju att liksom fortsätta fokusera på våra saker. Vad är det som har försatt oss i den här känslan? Och det är det vi gör ute på isen till stor del. Om man lyssnar på intervjuer med dig och även när du pratar inför laget så känns det som att du är en ordets man. Du har bra ordval och retorik med ett lag är ganska viktigt. Mm. Hur man pratar med en grupp. Mm. Hur pratar du med en grupp som består av 25 olika individer? Tänker du på något speciellt sätt när du ska börja prata med dem? Ja, men jag försöker ju tänka på det här att dels försätta oss i ett mindset där vi fokuserar just på det vi ska göra där ute och hålla fast vid det. Försöker tänka kanske lite på lite små olika triggers på varje match beroende på vad vi behöver för tillfället. Men den stora nyckeln liksom att också hålla ner, tona ner vissa saker och hålla det till det vi ska foka på. Och sen så bygga med igenkänningsfaktorer också som killarna kan känna igen och koppla till det vi gör på isen med de orden vi säger och de orden vi använder. Så att det kan bli lätt, för då blir det också lättare, tycker jag, för oss som tränare och för spelarna att förstå att om vi är lite snett på några saker så kan vi lätt med ordens hjälp, okej, är vi där nu? Nej, vi är kanske inte där, eller vi är där. Men då är det en igenkänningsfaktor i det. Vad kan det vara för typ av uttryck? Kan det vara skott på mål eller åka skridskor? Är det de här klassiska klyschorna eller är det ord som ni inom gruppen har liksom satt som de vet? Okej, nu säger coacherna det här ordet och vet jag att nu måste vi hitta dit igen. Ja, men det är väl mer ord i specifika situationer som vi har hittat som vi tycker funkar för oss att använda. Och det använder vi mycket i videogenomgångar och kan vi även använda när vi bara pratar liksom inför matchen eller när vi inte har videon. Men då blir igenkänt, alltså använder vi samma ord så vet de och kopplar det till den situationen och det blir lättare för dem. Och under matcherna då, hur förändras snacket i matcher? Menar du på bänken? Nej, eller i omklädningsrummet. Alltså, om du känner att laget är på väg att glida ut mot ett sätt som nej, men det här är inte vi. Hur får du tillbaka gruppen in i den här boxen? Men det är ju att försöka hitta de här sakerna som verkligen är okej, var är vi nu? Och så foka på de två, tre sakerna som vi tycker är viktiga i det för att vrida tillbaka det. Och sen är det ju att hålla det så kort och kompakt som möjligt i den kommunikationen så att spelarna vet att för blir vi för spretiga och det, ibland kan jag känna själv att det är många grejer man vill ta i en periodpaus, men då får man själv vara rätt hård mot sig själv att nej, det och det och det är viktigare än det och det och det. Mm. Och så hålla det till de sakerna för att inte det ska bli för spretigt. Så om vi ska ta några ord då som blir viktiga till den här matchen, match 4, för att ni ska stänga den här serien ikväll. Vilka ord vill du då gå in och leda med när du har möte med laget? Nej, men nu är vi mycket i en påminnelsefas för vi har kommit så långt i vår process sen vi började den här resan. Så att nu är det ju mer att trycka på de här sakerna som vi har gjort bra och där är ju signalvärdet vi sänder till varandra. Liksom att det är högt. Det är så lätt att läsa av varandra om vi sänder bra signaler i olika hänseende. Och att vi är aggressiva på insidan i vårt försvarsspel är också en nyckel för oss som vi har byggt från dag ett. Att vara aggressiva på insidan. Och det kommer vi hela tiden tillbaka till. Och vad säger du till de 6310 personerna som sitter i Catena här ikväll? Fortsätt pusha. Den energin ni sprider till oss ska vi omvandla till energi tillbaks till er. Men vi ska göra det på vårt sätt och på ett kontrollerat sätt.
kör vi på det. Ja. Tack.